I utställningen visas två filmer av performanceverk av den tyska konstnären Josef Beuys. Beuys var en banbrytande konstnär som bland annat myntade begreppet social skulptur för att beskriva sina idéer om konstens potential att förbättra samhället och öka kommunikation mellan människa, naturen och andra djur. I How to Explain Pictures to a Dead Hare från 1965, konstnärens allra första performanceverk, ser vi Beuys med huvudet insmetat i honung och täckt av bladguld. I famnen håller han en död hare som han viskande går runt och berättar om konsten i galleriet för. Verket kan ses som en ritual där honungen symboliserar värme och liv och bladguldet drar tankarna till alkemi och kommunikation mellan livet och döden. I verket I Like America and America Likes Me från 1974 begav sig Beuys direkt från flygplatsen i en ambulans till ett galleri i New York där han spenderade 8 timmar om dygnet i 3 dygn instängd tillsammans med en prärievarg. Insvept i en filt och med en lång hederstav i handen repeterar Beuys olika handlingar för att närma sig prärievargen. Verket avslutas med att konstnären omfamnar vargen och sedan beger sig tillbaka till flygplatsen åkandes i ambulansen.